Jag hoppas att det blir tydligt att det här måste vara ett klimatval. När det kommer till kritan, när vi ser hur forskningsrapporterna nu ser ut, så är det här verkligen möjligheten att besluta om Sverige ska fortsätta ta ett globalt ledarskap eller om vi, som framförallt den borgerliga och SD driver med stora nedskärningar i miljöbudgeten, ska börja backa undan från en offensiv klimatpolitik. Samtidigt så har ju dagens debatt handlat mycket om public service och pressfrihet. Tycker du det är viktiga frågor i det här sammanhanget? Jag är ju glad att vi kan ha en debatt i radio. Det verkar ju finnas andra partier som helst vill stänga ner delar av public service. Och vad tycker du om just i klimatfrågorna? Hur ska ni kunna lyfta den? Vilka frågor har ni på lager för att framhäva den debatten? Ja, men vi måste ju visa att det handlar om politik. Så många människor lägger det som en tyngd på sina egna axlar och tänker att jag måste lösa klimatproblemen. Och då blir det ganska mycket klimatångest och stor oro som till slut mest riskerar att bli handlingsförlamning. Ska man bygga om så att det miljövänliga valet alltid är lite billigare och lite enklare än det miljödåliga valet, då är det politik. Det är att sätta spaden i backen för snabba tåg så man kan börja lita på tåget. Det är att sätta en skatt på det importerade dåliga köttet som kunnat bli billigt för att djuren betalar priset. Så det är sån politik vi driver. I sitt valmanifest idag så visade Jimmie Åkesson på några punkter här också, som bland annat bensinskatten som han vill ha ner och gå med de här subventionerna till som nu icke-fossila bränslen. Vad anser du om det? Alltså, ser man ut över Sverige idag med de brända åkrarna med hästägare som undrar om man ska kunna hitta foder till hästen i vinter därför att vi har haft den här hettan som lamslagit inte bara Sverige utan nästan hela norra halvklotet, då är det märkligt att se Sverigedemokraterna vilja hälla bensin på brasan. Vi behöver en stark landsbygdspolitik. Miljöpartiet vill sänka skatten i glesbygdskommuner. Vi vill att mer av vinsterna från vind- och vattenkraft stannas i bygderna där de genereras. Vi vill ha den här skatten på importerat dåligt kött. Men vi vill ju inte öka utsläppen i en tid när inte minst svensk landsbygd är drabbad av klimatförändringarna.